övrigt så blir det en riktigt solig tisdag i landet. Och då lämnar jag tillbaka till Jenny. Tack så mycket för det, Ingrid. Ja, vintern dröjer sig kvar lite, kan man säga. Blev det lite mörkt här i studion, men det gör ingenting. Vi pratar på ändå, eller hur, Jessica? Absolut. Ja.